Nu ser vi ut på dagens lägerrunda. Vi har hört att det var ett rån här vid innan. Det var en ganska så allvarlig situation som uppstod. Jo, jag var rätt skärrad efteråt faktiskt. Det var... Som vi ser, barn, begå inte brott. Det drabbar främst den drabbade. Var du inte här, Victor? Nej, lite hädelser i kyrkan här. Brännvin i kyrkan. Här verkar det vara smågruppssamlingar. Hej, ursäkta, kan du kommentera lite dagens ämne? Nej. Oförstående. Dagens toakoll. Hejsan, du är utvald till dagens toakoll. Kan du säga, hur gick det? Det gick skitbra. Gick det på toan? Gick det strålande eller skitbra? Alltså, det sved faktiskt lite. Tips 1 på lägret. Om Zlatan hade varit med på lägret, då hade man kunnat stå under hans näsa så slapp man bli blöt när det regnade. Så länge han inte snuter sig då. Ja, det blir inte bra. Kom och mys. Är det här man får mysa eller? Nu är det jättemysigt. Absolut. Kolla vilken lång kö. Men vet du, Koffe? Om man är nattcafé får man gå före i kön. Om man är nattcafé får man gå före i kön. Oj, ursäkta här. Nattcaféet måste förbi. Oj, ursäkta. Oj. Vad bråkar ni om? Älvbarnagården. Nu är det mat. Här ska vi smaka på några glassar. Hej, får jag smaka på din glass? Mm, choklad. Det var någon annan. Får jag smaka? Mm, vad gott. Här borta vid anslagstavlan så ser vi hur Andreas Joakimssons fågelskådargrupp har samlats inför dagens aktiviteter som just är fågelskådning. De ska titta på koltrasta, skater, hulfinkar och smilfinkar. Häng med! Sacrifice. Är du taggad inför dagens aktivitet? Ja. Ja, på Beachy kör de en ny variant på volleyboll. Som ni ser så har de 1, 2, 3, 4. Samma matcha egentligen. Här har vi ett nät då. Skjuta över det nätet. Då har vi nät där, ska man skjuta över det nätet. Och så bort så, och så kör man runt. Gör de på Beachy tydligen. Alla lag går vidare till slutspel i Beachy. Alla är vinnare. Kan nästan tro att det är SMU faktiskt. Nu kör de några helt andra låter. Ja, men kom till. Här ser vi syndens näste på gulvarna. Här sitter de bara och spelar spel. Det var ju tråkigt. Här inne luktar det gott. Oj, här var det bak. Lite olovliga känns det faktiskt som. Vad är det här för medel? Ser inte legitimt ut. Speciellt när det är svitt.